Vad är det fan... Ska vi tagit till den här festen eller du? Ta den här istället, det babblar så mycket. Tjena, är det bra eller? Tjena. Tjena kompis, är det bra? Har du en shot eller? Ja, mycket. Ja men tjenare! Tjena mannen, är det bra eller? Jo, är det lugnt själv då? Jo, det är lugnt alltså. Härligt. Har varit så länge? Ja, första drinken. Nice. Ta en cigg? Ja, självklart. Mm. Vad fan hette den här tjejen igen alltså? Fan, kommer inte ihåg alltså. Fan, så jävla länge sedan alltså. Ja, tjena mannen, är det bra eller? Ja, det kommer inte så bra eller? Det är bra alltså. Det är jävligt bra. Fan, lägg ner skit. Du pappa, ta inte så jävla mutter, okej? Onödigt. Jabbar! Det är dags för shot för fan. Shot! Ja, härligt! Vad är det? För lyckad kväll. Skål! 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 Johan! Känner mig! Eller, vad fan hände igår alltså? Jag kommer inte ihåg ett skit! Nu gjorde jag bort mig eller? Ja? Är du kuksugare? Nej, hepp! Skit på dig! Jag sticker! Vad fan? Du ser dig för! Hallå! Jo. Fit the profile of the other voyeurs. They're good with computers. They have hacking experience. Let's see a second. the website. She said it's crude. You can't even order anything. Maybe he's right, dude. Var det Tompa? Ja, tjena kompis. Vad gör du? Hallå? Ja, hallå. Vad gör du? Hallå? Ja, vad fan har du en kuk i örat, eller? Hallå? Hallå? Mamma? Farsan? Adde brorsan, vad du är skön! Hörru, fan krökus blir varn igen. Ja. Som att det är utekväll eller? Ja, jag gör det. Hallå? Vad fan öppnar ni inte för? Vi stått där nere hur länge som helst. Jag borde ringt och knackat. Jag kan kolla, jag kan snacka med vakter. Har jag gjort något eller? Men det är lugnt. Ta kontakt. Vi får se. Vi får se hur det går. Så det var en jägare. Ja, jag kan vara lite. Vi får det går. Det är upp till mig. Ska jag ha det? Du inte fattar någonting va? Va? Du inte hajar någonting. Har du inte hajat? Du, den där fester och knark. Du finns inte längre. Fan kan du se mig då? Vi sitter i samma båt. Välkommen ombord! Shit, alltså. Johan hade världens första dröm precis. Alltså det är helt sjukt. Alltså det var typ som igår. Men så fanns jag inte. Så sköt med allting. Det var skitläskigt alltså. Hörde du det där? Johan? Hörde? Persbrandt-roll liksom. Action, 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 action! Det är lugnt, ärligt. Hur vart är det eller? Nej, jag kom precis hit för... Fan, fuck! Det är lugnt, ärligt. Hur vart är det eller? Nej, jag kom precis hit för första gången. Dricker du? Vad gjorde han då? Morgan. Vad sa du? Morgan. Då är det till att Åh jävlar. Åh jävlar Jimmy. Ja nu kör vi. Åh förport för land eller hur? Du kommer ihåg det? Nej det var bra. Fan kom ihåg förut där på Ja det. Här har du gått snack om filmen här då? Jag tycker det går bra alltså. Ja, så det går bra. Har du något att nämna om mina skådespelartalanger eller någonting? Det är bra alltså. Vi tar igen. Du måste bara komma och ta en jävla man! Bra, bra. Ta det igen. Kör igen. Det är bra, kör det. Känner bra det? Jo, fan det är bra alltså. Det är jävligt bra. Fan lägg ner skiten. För det tar bättre. Tompa, förlåt, jag skulle... Hörru Tobbe, var inte en jävla tönt nu. Var inte töntig nu. Onödigt. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Kul. Här har vi då husägaren. Oh. Står för kaffe, underhållning. Det räcker. Ja. Har du lagt mig också eller? Eller sket ni mig? Ja. Varför öppnar ni inte för? Hallå? Fan kan du se mig då? Han drog in byxorna. Hur fan kan du se mig då? Men tände inte en cigg precis då! Ja, det bara rullar. Du inte fattar någonting. Va? Nej, vi kör nu. Vi inte hajar någonting. Vadå inte hajat? Ska jag säga det?